allesammans, Alex Vanis tillbaka med en helt ny video idag här på YouTube. Jävlar. Alltså det var så många fina kommentarer som ni bara ser här, kommer ner för. Och jag blir så himla glad över att se de här kommentarerna. Så fortsätt gärna kommentera vad ni tycker om videorna och ge en tumme upp. Men om ni vill att jag ska fortsätta med sån här intron som ni ser här. Is it sounds good? Yeah. Okay, okay, but what's the point? What's that in my norm? All die verschwommenen dunklen Bilder werden klar und alles was sie sagt wird wahr. Ich bin so schön verschwommen. Ich heb ab zum Mars. So, tryck på tummen upp. Om vi får 1000 likes så kommer ett nytt sånt IRL intro i nästa episod, i episod 3 av Liverpool. Innan vi går in och köper de här spelarna, så jag ursäktar för att den här videon tog väldigt lång tid att komma ut. Min Elgato gick sönder, vilket är jävligt synd, så jag var tvungen att köpa en ny. Men sånt ser ni alltså på min Instagram, där jag också blir påverkad av vilka spelare vi kan köpa, och min Snapchat. Så att följ min Instagram, AlexSvanis med 2 S i slutet, och min Snapchat, AlexSvanis. Följ, följ, följ. Men som vi ser, vi har en 86-rated Coutinho som har gått till Barcelona på riktigt. Det betyder att vi kommer alltså att sälja Coutinho om vi får ett bra bud, men vi vill få bort han nu. Han är borta på riktigt, vi vill ha bort han. Och ni fick ju rösta lite i kommentarerna om vi ska ta in Icardi eller Aubameyang. Och i den här frågan var det faktiskt inget snack om saken. Ni vill ha Icardi, vi ska försöka få honom. Alltså, men alltså jag håller med er alltså. Jag är fett mycket mer sugen på att ta in Icardi nu än att ta in liksom Aubameyang, som ska dra till Kina och spela för pengarna. Oh, nu är det här med lönerna alltså. Hur mycket ska jag ge dem? Det är frågan. Och hoppas de lite blir sura nu, för då blir jag riktigt jävla lack alltså. Oh, de kommer upp på det. Vi har alltså värvat Icardi till Liverpool. Oh, bam alltså, jävlar. Jag var helt chockad, jag trodde de skulle gå med på det. Vi måste titta på Icardi, hur bra han är. Han har dock potential på typ 90 faktiskt. Han är 85 redan, kyla 85, anfallsposition 91, maxfart 80, vilket är lite så, men han har spänst på 92, reaktioner 86, avslut 89. Ja, jag gillar det här, han är bara 24 år gammal också, så att en riktigt fin värvning till Liverpool, den första, men inte den sista. Jag skulle ändra Van Dijk's tröjnummer till nummer 4 var det någon som sa, så vi gör det. Men det är också så att vi måste ha ett fint nummer till vår nya kille i laget, Icardi, som ska få plocka upp tröjnummer. Han får 8 så länge, men vi kommer sälja Coutinho. Och just nu är vi där, men i dagens episod så kommer vi alltså att spela premiären mot Watford i Premier League. Men vi kommer inte göra klart hela övergångsfönstret, för det kommer vi inte hinna. Så här är det, vi kunde köpa Eriksen och Verratti. Det var väldigt jämnt i likes och sånt, så jag har inte bestämt mig ännu. Men vi måste vänta tills vi får sålt Coutinho, för att just nu så kommer spelarna säga att det är slutförhandlat. Så när vi får sålt Coutinho så kommer vi kunna köpa någon ny. Jag vill köpa Ter Stegen eller Leno, men just nu så känner jag att vi måste vänta in pengar. Vi måste vänta in Coutinho och andra så här bud och sånt, för att nu går det för snabbt här, vi måste lugna oss lite, vi har inte pengar. Oh, Van Dijk är 84 ratad nu. Så jag fattar inte Coutinho, jag har nu tagit bort det från övningslistan för att sätta dit han igen, för att han får inga bud. Och jag fattar inte varför. Nu händer det grejer. Nu händer det grejer alltså. Yes, yes. Oh, jävlar, jag höll på att anta budet. För handla. Åh, nu blir det pirrigt i magen alltså. Shit, shit, shit alltså. 70 miljoner, kan ni gå med på det? De går på 70 miljoner pund. Oh my god. Svanis Army. Jag förstår om ni är lite så här bara, men vad fan gör du Svanis? Vad fan håller du på med? Alltså, om jag hade lagt upp det som Barca köpte han för 150 miljoner pund, då hade liksom de stuckit därifrån. Jag måste ta chansen på att få pengarna, för att ingen känns vilja ha Coutinho. Så nu har Real Madrid lagt ett bud, 70 miljoner pund. Jag är nöjd, vi kommer ha typ 120 miljoner. John Flanagan antar budet, jag bryr mig inte så mycket faktiskt. Oh! Jätten är såld till Real Madrid. Vi hade inte fått så mycket mer pengar, vi kanske hade fått 80 miljoner max. Jag tror inte vi hade fått 90, 100, absolut inte.
Men jag kanske har helt fel och jag kanske gjorde jättedumt nu. Men jag tror det är bra, jag tror det är bra. Sen så är det ju inte jätteverkligt med tanke på att han har gått till Barca. Men vad ska jag göra åt saken? När du Klein, Klein du stannar hos oss. Alltså så här ser laget ut just nu. Jag vill inte ha Henderson i laget. Eller han kan få vara i laget såklart. Men han är inte den här lagkaptenen. Så därför sätter jag Van Dijk som lagkapten. Och när Mané är frisk så ser det ut så här. Vi har match nu alltså mot Watford. Och Icardi, Salah, Roberto Firmino spelar där nu. Jag vet inte hur jag ska göra med transfers nu, men jag måste tänka på det nu. Men med tanke på att Mané är borta så ska vi spela med Oxlade-Chamberlain. Och så vill jag slänga in Woodburn i den här matchen. Den ynglingen, talangen, 17 år gammal bara. Han är alltså 2 år yngre än mig. Helt, helt galet. Vi har Solanke, vill inte sälja honom. Dock så har vi Firmino som backup till Icardi. Så att vi har ett bra lag. Men det här är så fucking, fucking nice att se på. Alltså Verratti kunde vi få för typ 74 miljoner. Och vi köper han för 74 miljoner plus Henderson typ. Så har vi pengar kvar till Ter Stegen eller Leno eller någon liknande spelare som vi kan ta in i laget. Så 2 stycken till vill jag ha. Men vi kan likväl ta in Eriksen. Ja, eller Asensio. Men det känns som att han, alla köper han. För det som är nya till kanalen, vi kör legendarisk och 4 minuters längd. Okej. Det här är så spännande. Det är första matchen med Liverpool i Premier League. Ni får kommentera i kommentarsfältet hur mycket vi ska spela och sånt, så jag vet. Alltså man kan ju bland annat välja att bara spela de bästa matcherna. Alltså typ topp 5 eller topp 8. Eller att man spelar alla matcher. Eller att vi stimulerar ganska mycket och spelar det som känns bra. Där har vi Icardi, vi glömde ändra nummer till nummer 10. Han ska få numret, men it's time, let's go. Emre Can kommer uppåt. Hörnan kommer till Oxlade-Chamberlain. In i mitten till Roberto Firmino. Nära. Oj, hade inte Gerard nummer 8 innan? Det kanske blir helt fel att jag har han där nu. Ah, ja. Sen så får vi inte glömma bort att vi har fortfarande en av världens mest formstarka spelare just nu. Alltså Mohamed Salah som är grym faktiskt. Milner, fram till Icardi som skjuter nästan 1-0. Jävlar. Roberto Firmino, Emre Can, upp till Mohamed Salah. Det kommer till Icardi. Båda kommer framåt, det är en Milner som är där, bra. Vi har så mycket att förbättra med det här laget faktiskt. Det finns så många grejer vi liksom kan göra så mycket bättre. Och Mohamed Salah, han är jävligt bra Salah alltså. Salah är riktigt grym. Han kommer förbi. Aj. 0-0. Woodburn in och offensivt ska det vara. Nu är det dags att jobba för ett bättre resultat i den här halvleken. Emre Can. Oh! Wijnaldum till Icardi. Och Mohamed Salah. Salah! Det är straff! Det är straff till Liverpool i 48:e matchminuten. Det är klart att det är Icardi. Alltså han kommer säkert missa bara för att det är första matchen! Det gör han inte! Vår målskytt, vår anfallare, Icardi! Boja! Fan vad gött alltså! Mohamed Salah gör det där så riktigt grymt! Icardi med första mål av säsongen. Och det är fan inte det sista. Jag vet, det ser så fult ut med nummer 8 på ryggen alltså. Han ska ha 10. Och nej. Bra Milner. Då har vi Woodward. Alltså han har den här speeden i sig som är väldigt ovanligt i den här åldern. Och det kommer till Ica. Lallana och Henderson kommer in. Woodburn springer på sin egen kant. Den 17-åriga ynglingen bara drar iväg som en raket. Och Gray kommer in i mitten. Nej. Och herregud. Matchen är över, vi vinner med 1-0. Vi är ju värda vinsten. Det är Icardi som avgör matchen och Mohamed Salah som tar hem matchens spelare. Men som ni sa med, vi har ju också Mané som är skadad, som kommer bli riktigt grym i det här laget. Så där, vi släpper alltså Gerards nummer och skriver på en 10 på ryggen. Alltså jag vill bara testa en sak, man måste våga chansa lite här. Firmino mot Eriksen. Nej, det vill de inte ens. Eriksen glömmer vi har Firmino där. Lallana mot Verratti, ska vi se om de går med på detta. Nu vill de helt plötsligt ta in en jävla mittback alltså. Jag blir riktigt irriterad på deras beteende. Åh, då vill de 93 miljoner alltså, fuck. De ska överväga ett bud på 73 miljoner på Verratti. Ja, som ni ser nu så letar jag spelare. Så vi har några intressanta här kanske. Ja, jag kommer inte köpa dem.
Det gör jag inte. Det finns faktiskt en spelare till förutom Verratti jag skulle kunna tänka mig köpa. Och det är den här killen, Sergej Milinkovic-Savic. Ni vet, tror jag, vem det är. Det är han som United har varit väldigt nära att köpa. Ungefär för någon miljard liksom. Jättebra talang. 88 potential tror jag. Sjuk spelare. Alltså eftersom att vi har så många mittmittar, vi har för mycket alltså. Så vi kommer alltså att sälja någon av dem om vi inte får med dem i en affär här. Så vi kommer ha mer cash sen oavsett, tror jag. Och just det, jag glömde att vi är inne nu och försöker köpa Thiago också. Det är ett sista alternativ. De ska ta sig fördelare på 90 miljoner pund. Det är säkert över en miljard. Här har vi The Wonder Kid, Milinkovic, Savic. Nu är det så svårt eftersom man inte har någon aning om hur mycket de vill ha för han. Så att... jättesvårt nu. Hur mycket kan vi köpa han för? 30 miljoner. Det hade varit sjukt alltså. Fast då tror de är jättesura på oss. Vi lägger 48. Så här, det är jättesvårt att veta här nu, men vi lägger 48. What? United behövde lägga typ en miljard på han. Vi behöver lägga 48 miljoner. Det kanske är lite overpriced, men det kan fan inte vara mycket overpriced. Alltså eftersom att vi inte får sålt någon annan mitt. Så, tyvärr, Jordan, Henderson. Jag vill inte sälja det för jag vet hur viktig du är och hur många som gillar dig. Men, de där pengarna, de är lite mer finare än vad du är tyvärr. Fan vad hemskt det där lät, men ja. Swanis Army, herregud, kolla på detta. Vi har tre stycken mittmittar som vi kan bara zoom rätt in i laget. Och jag har valt att ta sådana som kan spela CM. Det kan inte Asensio. Och då känner jag att det är viktigare att vi har Firmino. Firmino kan vi nog försöka sälja senare och dra in Asensio sen. Men inte nu. För att Thiago fick vi för 106 miljoner pund. 106 miljoner pund. Det är sjukt. Men vi kommer ha pengar. Och när vi får sålt Henderson så har vi 136 miljoner pund. Så vi har pengar. Så rösta i kommentarerna och skriv. Och gilla varandras kommentarer. Ska vara Thiago eller Verratti för 93 miljoner. Verratti för 93 miljoner. Han har 90 potential. Men just nu är Thiago bättre. Men han har 90 potential. Och Thiago har också typ 90 eller 91. Sen har vi till slut Milinkovic-Savic för 48 miljoner pund. En mycket, mycket bättre ekonomisk värvning. Men de här är mycket bättre nu. Savic är kanske 82 rated. Så som sagt, gilla varandras kommentarer. Om någon skriver jag vill ha Savic, in och gilla den. Eller om det är Verratti eller om det är Thiago. Så i nästa episod så kommer vi göra klart fönstret, tror jag. Och då kommer vi köpa antingen Ter Stegen, Svilar, Leno eller vem annars? Alltså jag vågar inte simulera mer. Jag vågar inte bara swisha förbi nu och bara ta beslut utan er hjälp. Jag måste ha er hjälp, Swanis Army. Och vem vet, vi kan göra något helt, helt crazy. Vi kan liksom sälja typ, vi kan sälja Firmino om ni vill. Och typ ta in någon sjuk, typ Asensio. Ta in liksom, tänk att ta in Verratti Asensio eller Thiago Asensio eller Savic och Asensio. Men det är inte långt kvar av transferfönstret. Det är inte långt kvar innan ni får se nästa episod. Det hoppas jag i alla fall. Och glöm inte heller att vi ska streama på fredag klockan 19.00. Och just nu, Swanis Army, så säljs Icardis tröja mest av allt. Sala 2, Mané 3. Ni har varit fantastiska, Swanis Army. Jag hoppas att ni älskar de här videorna, Liverpool. Och om du vill se ett IRL intro, alltså in real life intro, så som i första episoden, så tryck på gilla-knappen. Om vi når 1000 likes så kommer jag fixa det. Jag lovar det, Swanis Army. Ni är helt fantastiska, jag älskar allihopa. Finns till den här videon också om ni inte redan har gjort det. Och prenumerera på kanalen om du är ny. Ni är fucking bäst, ha det, hej.